du välkommen tillbaka till Let's Play Earthbound. Och nu ska vi gå in i det här det stämmer nästan inte så fint. Kom on in, jag vet inte vad det är för något. Men det är någon slags dungeon här i alla fall. Så let's go in. Welcome to my modest dungeon, Brick Road. Så personen som gjort den verkar heta Brick Road, okej. Det finns massor av presenter här. Åh, jävla vad är det där? Okej, okay, jag tror inte jag går dit än. Jag minns lite vad grejerna var, vet du det? Var just de bra grejerna var egentligen. Jag tror det finns massor av skit här som jag egentligen inte behöver. Så, ta bara någon här slottan sånt. Mouse nu sen. Tack. Om det var mycket extra får man här. 34, okej, okay, det var rätt bra. Ska vara snabbt. Jag tar upp mina kakor, men jag vill ha kvar dem. Alltså, hur mycket, jag måste bara kolla snabbt hur mycket den här defense sprayen gjorde. Defense spray. Increase one of the friend's defense during battle. It's most effective if you use this power multiple times to lay the effect. Gone after one use. Så ja, det är bra att använda mot... Jaha, just det, den gör defense. Så det är ju bra om vi använder den till starka fiender eller bossfights, så ja. Jag tror vi går och tar den här presenten här borta först. Vi ankar. Vi ser här. The Mad Duck. Ni så sa även... Det var inte så svårt, han attackerar mig inte ens. Ni är snabbare, 6, defense 1, speed 1, IQ 1, luck 1, maximum HP 1, wine. Ska vi se här, Linus har present, insecticide spray, så det är bra mot insekter, ja. Om vi ser några sådana så, ja, om vi faktiskt har några sådana ska vi använda den direkt, för ja. Jag använder lite spray-saker när jag spelar. Ska vi se här, vad är det vi möter? Worthless protoplasm, ja. Varför den var i en... present vet jag inte. Jag var inte så sure. Jag tror det är den här enda gången vi kommer se en sån. Väldigt trist, jag vet, men... Jag är inte helt säker. Kanske vi möter en till sån, jag vet inte. De är väldigt... sällsynta här, fan. Linus of the present, there's a broken iron inside. Missar riktigt vad som, vad broken iron var för någonting. Men vad det kan bli när han fixar den, men vi får ju se. Vad sa det? Watch for falling materials. Brick road. Skojar du igen? Pictures taken instantaneously. I'm a photographic genius. If you do see someone else. Okay, get ready for an instant memory. Look at the cameras. Ready, say, fussy pickles. Pickle! Oh, what a great photograph. We'll always bring out films and memories. Meh. Ja, ja. Det känns som att vi har fått någon nästan i början. En nanka till. Engage a mad duck. Made something spin around. Okej. Okay. Okay, jag undrar vad det är för något. Gör det. Linus get 41 experience. Okej, okay, okay, det var ingenting. Så vi går runt här. Vi kan ta bort den. Okej, det var en till protoplasmsak. Oj. Det visste jag att det var... jag tror det fanns... jag tror det där var det enda. Ja. Dö, tack. Men som sagt, de är rätt så värdelösa. I alla fall när det gäller XP och fighting och allting. Jag förstår varför de gav dem det namnet. Ni som är precis croissant inside. Bread low, bread roll. Ta croissanten. Där har vi en till. Vi dödar musen för XP. Kom igen nu. Baby. Baby.
Let's see. Engage Rowdy Mouse. Rowdy Mouse attacks. Och jag ursäkter så här så mycket för det där. Min mamma kom in. Linus level is now 7. Office went up by 1. Gas went up by 1. IQ went up by 1. Maximum HP by 3. Okej, bra. Bra, bra, bra. Ska vi se vad vi har. Linus level is now stun gun inside. Ja, vi slänger bort den här skit. Pop gunnen, den suger. Awesome. Jag ska bara kolla vad ägg, det där boiled egg gör. Fan vad sämst. You can even use it in battle. Can be used many times. Now we can figure out the length of things easily. Den där jag använder aldrig förra gången jag spelar här. You can use it in battle. Det är bara dumt. Då måste vi få bort. De suger ju. Eller? Hello, hello. Matt Labs here. Oh, well, hello, Linus. Would you like me to keep a record of your journey? Alright, I have everything written down. Do you want to take a break? Nope. You become such a hard worker. I've got to get back to work myself. Go for it, bad boy. Ah, ja, okej. Och här. Where to go? Please come back again. Brick Road. Alltså, du måste vara Brick Road. Oj. Maybe it was too easy. My name is Brick Road, the dungeon developer. I've devoted my life to making dungeons. Well, by combining my skills and Dr. Andrew's intelligence, I can become Dungeon Man, the first combination of human and dungeon in history. Let's meet again once I have become Dungeon Man. Would you like to get a good night's rest? Yes. Oh, vad är schysst. Take care, come back again. Thank you, come again. Det var ju awesome, tack. Så vi ska se här nu, vad vi här inne då? En till dungeon. Grotta, cave. Och en vanlig råtta. Gud, jag hatar dem. Bubble Monkey attacked. Aj! Alltså vi har så jävla mycket skada nu med den där alltså. 34 experience, yeah. Ah, vad tar vi igenom här? Kom igen nu. Kom igen Bubble Monkey. Come on baby. Come on. Hamburgare. Jag visste det. Nej, men jag vill inte ha hamburgare. Det är lugnt. Spara inte nästan han kommer hit. Oh, en svampjävel. Bubble Monkey alltså. Alltså, att få sån där svampsak, jag vet inte om det försvinner, eller om man kan få bort det på något sätt, men... Ja, jag vet inte, han är väl kaka. Dun, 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 dun. Jag hatar det ljudet i caves. Sluta. De här dumma. Jag tror om vi levelar upp några levelar så kommer vi kunna döda dem så här instant kill. Och det är så bra att vi bara ni dödar sådana hela tiden. Då får man liksom mycket XP. Och bara dem liksom. 95 experience. Offense one up by 1, defense 2. Och baby speed 3, IQ 1, luck 1. XM HP one up by 11. Tror jag det var. Så kolla status. IQ 8. Jag tror IQ måste vara 14 för man ska kunna fixa den där airgun eller vad för någonting. Jag ser för prime om man dödar den bara. Yay, you won. Linus getting 95 experience. Enemy left a present. Inside the present there was a cookie. Nope. Ja, tack. Jag vill inte ha kakor. Jag hatar kakor. Jag faller på Earthbound, de suger. Okej, två sådana där, det här klarar vi hur det som helst. Mm.
Kom igen, döda den bara. Yay, let's stop moving. You won, baby. Ooh. Eternity. Oh, Lisa is now 19. Now only. Så går det när man pratar. Inte får Isak kolla. IQ 1, HP 3. Yeah, ja. Linus hoppade på person. There's a cheap bracelet inside, but it's got too many stuff. Too much stuff. Ät upp croissangen. Jag tror det skulle vara bättre om jag käkar bread rollen istället, men... Spear roll. Sådär, cheap bracelet. Awesome. Kom igen nu, Bubble Monkey. Två till. Ja, det fick så. You won. Vi ser här, vad vi har. There's a ball rocket inside. Ja, den vill vi gärna ha. Så... Ät upp den här skiten. Ta bollrocken bara. Alltså, ska vi ge den här grejen en pack of bubblegum, eller en liten, ge den lite bubblegum bara. Så flyger den upp här. Och drar ner det till oss. Yay! Tackar så hemskt mycket. Och vi har massor av svampar uppe. Okej, en. Vad är det bra? Kom igen nu, stupid. Stupid. Jävlar 18 damage gjorde den. Tack, Bubble Monkey. Awesome. Bubble Monkey. Linus, jag blir snabbt 12. 12. 10. Officer number 1. IQ 1. Maximum HP 2. Yeah. Och en surprise attack på den här också. Awesome. Nice attacks, kom igen. Mushrooms Phoenix, stop moving. Linus gain 95 experience. Woo! Kom igen. Kan jag bara få levela upp så jag kan få instant kill på den här. Så kan jag... Jag vill inte ha kakor. Ja tack, släng bort skiten. Och ni kanske har märkt sen att det finns en sån här Your Sanctuary spot här. Men det måste Ness måste ju vara, för det är hans. Så vi kan inte göra så mycket åt det. Oh wow, vem är det här? Kikikoki. Now she's my type. Now she's my type. I think I'll ask her for a date. Okej. Bubble Monkey är borta nu. Och vi är själva. Och det finns några som snubbar som heter Caveboys här. De var Caveboy. Och ja, de är väl rätt så jobbiga. Rätt så jobbiga. Men jag ska ju först hämta en revise läsa mig själv. Det är Dr. Annette som jag ska prata om. Så vet ni vad, jag ska döda en Caveboy först nu för att visa er hur för jävliga de kan vara. Och vad de droppar för något. Var är lilla K-boy? Bort med dig. Vänd dig om. Ja. Kom då. Ja, okej. Grejen med de här är att de är så starka.
kan dö så hus, de kan dö på så snabbt som helst. Men det är det att de ger så bra experience, det är inte sant. Ska bara använda bottle rocket här nu. Ska dö på honom direkt. Nej, han dog inte ens. Men de missar väldigt ofta så det är i och för sig så bra för oss. Aj, aj, aj. Jag kommer dö nu, om inte jag äter någonting. Boiled egg. Kommer dö bara. Ah, oh, fuck. Han måste dö nu. Yes. Oh, det var nära. Men grejen är, när man dödar dem. 618 experience, ser ni det här? Helt galet. Picnic lunch, det är det man... Alltså, oh. Lisa is now 11, open up a 1, guts 2, maximum HP 2. Alltså, åh gud. Picnic lunch gör. Alltså det är liksom max out HP vid den här level nu. Så grejen är att jag tänker grinda som fan, eller ja, upp Linus till ungefär Ness och Malins level. Och sen håller på med några picnic lunches. Och använder den här väldigt ofta. Så i nästa avsnitt ska vi snacka med Dr. Andernuts och försöka rädda dem. Malin och Kalle på något sätt. För, men ni får se hur i nästa avsnitt av Let's Play Earthbound. Tack för att ni kollat. Hoppas ni har fortsatt en bra dag. Hej.